Hej, hej. Det här är en spontan intervju, för jag såg dig säga ett fantastiskt tal här och skåla med vattnet. Mm. Och Uppsala universitet är det äldsta universitetet. Ja, och vi i Lettland, vi känner att vi har inte längre de här demokratiska systemen kvar. Så ni ändå har lyckats att uppehålla här, de här typ av nationerna. Och kan du bara säga några ord, ursäkta att jag avbryter lunchen och så. Ingen fara. Jag är ju rektor här vid Uppsala universitet. Jag heter Eva Åkesson och det är fantastiskt roligt att få vara här och hälsa våren välkommen tillsammans med studenter och tillsammans med folk runt omkring. Och här är ju i Uppsala universitet är ju nationerna fantastiskt viktiga och betydelsefulla. Det arbete som de gör för att välkomna studenter, att man får en samhörighet var man än kommer från till världen, så att man, ja, det är inte bara att komma och läsa en utbildning vid Uppsala universitet, utan man kommer in i en samhörighet, och där tycker jag nationerna gör en fantastiskt viktig insats. Ja. Och hur är det just nu med utbildningssystemet, personal? Har ni också fått själva studenterna påverkar vem leder universitetet fortfarande? Ja, alltså studenterna har starkt inflytande här vid Uppsala universitet, och det är någonting som jag som rektor tycker är otroligt viktigt. Dels i vardagen, när man jobbar med kvalitetsfrågor och utbildningar och annat, men att varenda gång jag träffar min ledningsgrupp så är det självklart att jag har 3 studenter med mig. De ingår i rektors ledningsråd, så att när jag ska, innan jag fattar beslut så samråder jag med studenterna. Och det är en självklarhet att de ska ha den starka rösten. För vi ville bara också berätta att i Lettland vi har haft den här flykten av ungdomar. Nästan alla fördelar människor har fått fri landet. För det finns inte förstås. Egentligen så det ska handla om kunskap hur man ska skapa bra system för lokalbefolkningen. Vi har den bästa tiderna, men vi har misslyckats med det. Och jag vill önska till att vi kan samarbeta. Ja, absolut. Och universitet är otroligt viktiga i ett samhälle och vara en kritisk röst och en demokratisk kraft på olika sätt. Och vi ska jobba med lärosäten runt om i hela världen för att stärka demokrati och akademisk frihet. Tack så jättemycket för spontan intervjun. Och tack själv. Och ha en fin sista april. Tack. Hej.